oss båda två. Fint. Lota mer. Oh, okej. Okay. Shark. I helvete är detta för frisyr. Den är luffa. Det var den där då. Shark säger du, ja. Jo, vi pratar en man. Jag säger ingenting just nu. Nej. Lina. Jag har en skar här om du vill. Han är så jävla dålig. Men det är därför jag inte vet hur jag ska. Men ja. Som M4:ans efterblivna bror liksom. Ja. Gilbert Grape kan. Jag ska ha två SMG-kills i samma match. Hur fan gick planen? Är det folk på Multa Power? Det gick nästan mitt i, ja. Vi kan ju, vi har en motorcykel här, vi kan ta den, dra direkt. Yes. Jag är klar alltså. Det står en motorcykel här någonstans, även om jag inte ser den just nu.
Jesus, där. På Skaren. Ah, fuck. Det finns säkert en på Melta. Du kan byta någon från. Vetenskapet, en bilsta, två bilsta, tre. Det är fel på motorcykeln, varför gör den sådär? Det tar typ nästan 3 sekunder att ta sig igenom en ruta. Droppen där borta. Det är så att gå in i Jasna ute på åken. Det är precis i linje med plan. Är det så? Ja, jag tror det. Men... Oj. Snyggt. Ska vi glida lite och titta? Ja. Jag tror inte att det är så många på här. Vart är den? Den är. Ja. Vem skulle vara på den? Jag vet inte. Alltså, det kanske är mitt i linjen för planen, men det är ingen som hoppar ner någonstans. Har du tagit den? Ja. DBS. Nu kommer den. Bakom oss, men vi drar. Har du använt det bäst? Ja, en gång. Men... Det var ju sämre än en lektor, kände jag då, så jag förstod inte poängen. Nu frågan, är det folk på Pris? Där kan det ju vara folk. Men det måste ju låta klart. Ja, det är det jag menar. Nu börjar det lagga för mig. Ja, vi drar in Meta Power. Det kan bli ett bra hopp. Nej. Whoops. Hello. Ja. Kan man klättra upp här, tror jag. Ja, den där ser ut som något jag har där. Här ser lite... Ska man upp ut på den här? Kanske. Här tror jag. Vad skottgården är det? 14, 2 mag. 2 mag, 7 varje mag. Hoppa upp då. Finns det någon firing mode? Nej. Kommer vi upp här eller är det... Här går det. Yay.
Vill du ha lite grejer med innan vi går in? Ja. Suppressor sätter vi där, den sätter vi där, 3x sätter vi där, ja, skar, tack. Ska jag köra red dot på skaren? Jag får prova. Här har du. Vill du ha 3x? Ja. Jaha, jag har ingen 556 alls. Här. Lägg dem. Ja. Här ute ska det väl inte vara någon. Se om det här. Bam. In the big house. Det betyder stora hus. Fan, det här är olotat. Eller? Eller så har man inte lotat ända hit den. Jag tyckte jag hörde nog. Jag sa nog. Tänkte just det, men inte första gången. Ja. Just det, nu behöver jag shot kanske alltså också. Allt upp då. Ja, men jag tar upp här åt har. Ja. Två hjälmar där kanske du ska ta. Eller vad du springer omkring med tre. Mm. Såg ut som att du körde några dynga. Tre väskan var där var. Den där kommer inte gå. Känns. Jag släpper fler. Så. Oh. Så. Ta någon hangar här borta. Då. Eller vill du? Okay, gå. Ska du ha något annat sprayvapen än beryllen, för den är inte riktigt kompis. Bil. Eller? Bil? Någon som har dragit en flare? Eller okay. Så är det en red zone som... Det är mer shells här. Jag kan ta med. Behöver du några grepp då? Jag ja, tog en grepp. Behöver två grepp. Ett i skaren, ett i SKS-en. Nu har jag hittat ett spraygrepp. Ett half grip, så det är ju kanon. Tänkte jag gå och ta de här yttre hangarerna. Ja, kom nu. Där kommer inte jag igenom här. 762 ska man ha en kar. Jag släpper Kjells här där jag står på ingången. Ja. Rampen upp till.
kommer planet. Men 762 borde det finnas. Hur mycket har du? 40% i 2 mark. Här har du. Dumgrepp kan vi ta. Ja men vadå? Ta ett mark. Stress. Så. Nu! Motorcykel söder. Smyg lite så. Kolla vad han kollar säkert av läget. Kommer säkert tillbaks. Eller så åker han till husen. Här ute. Kan vara att han bara åkte mot flären också. Vart nu den är. Fler shotgun shells här inne. Ja, nästan 100 nu så jag klarar den. Ja. Tror jag. Jag vet inte alls hur den här skjuter. Det är ingen autofire vad jag vet, så du måste ju. Det verkar vara folk ja. I. De verkar panga i Lipovka. Vi kan ju gå. Ja, jag såg motorcykeln åka här bort. Vi går norrut, där vi kommer ifrån, på kusten. Ja, mot röd. Kan vi säkert. På någon. Här, krig nere på beachen har det varit. Här står de och lotar. Jag är suppressad, så jag... Vad kan du bli träffad då, ditt jävla... Jag är för långt bort från det. Nu ska jag titta hit. Man fattar att vi skjuter härifrån. Det är bara en kille också. En enda träff på honom. Ser inte ett svart skott när slår ner här. Då kommer jag börjedummen till. Jaha. Ja, då ska vi... Var inte kompisar? Ja, ta börjedum. De fattar inte att... Skjut sönder börjedum. Någon träffar någonting. Det kommer med folk vänster och pushar burdummen. Oj, jag knockar, jag gick det till. Ja, jag vet inte vem som får träffa nu. Jag skjuter 3 ex, ingen av dem. Någon träffar dem där bakom. Knockar en till. Vad fan. Nu, de blir pushade från vänster, det kommer med folk från vänster. En har sett, vad sitter han mot? Han springer mot smoke. Kan det komma en bil kör ner vatten också? Ja, det är folk sitter som pushar där. Nu har jag träff. Nu taggar jag dem. Nu har de hoppat in i början. Ja, men det är folk som pushar dem. Det är folk i vattnet nedanför oss. Här. Va? Nedanför oss? Ja, de kör ju ner med en båt här någonstans. Alltså...
Vad är de som var vänster? Den burdomen åker. Den brinner. Där kommer han upp i vattnet. Han någon simmar hoppade på dem eller smet. Jag vet fan vad han är. Någon hoppade ur burdummen. Nej, nu blir krig där. Jag taggade en gång i. Taggade två gånger. Ingen aning om jag träffar. Jag har inte sett någon. Ska han lota? Men man ser lyckan. Det kanske ska byta position. Ja. Folk vet ju att vi är. Fan, men jag sköt bort 60 buler kvar. 19, ja. Ja, nu får vi in och lota. Jag tror jag sköt över dem hela tiden i första rundan. Innan jag fattade att... Innan jag såg vad skotten tog vägen. Mm. Eller innan jag tittade, jag vet inte. Fan, igen, 762. Och vektor. Jag tycker vi ska fortsätta pusha åt det här hållet. De är ju skadade och... Ja. Säkert lite panik. Vi har ju cirkeln här. Egentligen ska vi bara vänta. De kan ju ta bilen. Tar de bilen så dundrar de ju förbi oss. Men om cirkeln bara går, vi måste ju in i hus. Eller in någonstans. Ja. Ja, bil ner mot Lipovka. Eller mot vägen för... Jag går mot husen här. Ja. Kommer inte hinna in de där krigare. Oj. Krig upp i bergen någon fan. Kommer det. Spotta folk här. Ja. Taggan typ fyra gånger dog. Nu ska jag ta den från den här vinkeln då? Ja, du borde ju ha skott. Ja, jag träd iväg. Och så kommer det en gris bakom mig nu från... Det är han jag skulle ha dödat tidigare. Gilla. Gisebarn. Fan, ingen 7-6-0. Nej. Ja, han med röda byxorna kommer bakom mig i alla fall. Kanske att han tar bilen som stod där vid containerna. Du komma in. Här har vi fan. Här ligger det. Knocka en. Han är resten. Yes. Vill du se? Här uppe. Där kommer han. Ja, där ser jag. Jävla splatt. En här visst nere vid stenarna. Ja, men. Klar. Ja. Vad är det folk här uppe? Ett skott kvar. Make it count. Ja, så här, åh fuck, jag har sett en kille här vid stenen här uppe. Han har nog
sett mig också. Jag backar. Ja, jag såg han där. Han är mitt vid sten. När han satt mig. Ja. Ska jag försöka flanka runt honom då? Jag flankar lite grann. Jag har ingen skott. Han rör sig, han rör sig. Han är... Cheata kan. Så är de två, så de fick mig. Alltså det... Fy fan. Jag kan skjuta av mig också. Den där grisen. Ska inte få mig suppress. Ska inte få mig... Ska inte ha till skit. Ja, hur långt skjuter man med den? Ingen aning. Alltså det är en shotgun, så jag tänker att det är närstrid. Ja, ja, precis. Det stod något om effective range 80 meter eller 100 meter. Men du har ju som sagt, det kommer ju två där uppifrån där jag dog. De borde ju fucka upp. Eller? Lotar de där eller? Det tror jag inte. Han är kvar då. Okej, okay, låt han vara. Nu går han. Han alltså, cheatar han? Varför, hur, varför tittar eller han? Jag har inte skjutit någonting. Jag tänker att han wallhackar. Nu tittar han i och för sig inte. Men kanske han sprang också. För att... Där springer kompisen. Det är han. Ja, ja, det är ju bara skjut. Han kommer ju ner mot dig så. Ja. Fuck you. Där var han. Alltså varför... Ja, jag, tittar, jag tycker han tittar precis mot dig hela tiden. Sidan. Han var ju på väg ner mot Jesus fuck. Nu är de uppe och röjer, de där två. Så du... Mm, jag tänkte. Ja. Fan, kommer du få någon i huset? Ja. Han står i de där två fönstren till höger. Där är det öppet till. Två stora. Ja, fan! Vad är det för jävla bössa? Nej, jag säger det. Jag tror att det är närstrid. Jag, det är typ... jag vill ha ett skott i taget. Mm.
Jaha. Körkelkurva. Körkelkurva. Ja, kurva. Jag hörde kärk. Man hör det man vill höra. Så. Folk på gatt, ska se om de dödar mig. Jag är luftbar. Han bilar. Det var... Är det två eller tre teams? Nej, jag kollade inte. Många har jag fått. Vad gör du med Gatka? Skjuter av de sista nu. Jag är sugen på att gå dit med min car och försöka blocka någon. Hittar jag ett sikte så kommer jag med mine 14.
Har du bullet loops? Nej, jag har bara en shakepad. 15 bullet i karen, så det här kan ju bli riktigt dåligt. Ja, ta med allt. Ska du ha en longest kill? Åker upp i berg? Nej, jag måste se vart de är. De lär ju inte vara kvar. Tänk om de har gått till husen nedanför mig. Jag ser att de har en bugg där. Det ser ut som att det står en kille i fönstret. Gör det? Det måste ju vara något annat. Nej, det är en trappbräcke eller något. Jag har alltid funderat vad folk från Gatka tar vägen när de har... Ja, om de går till Chopsticks eller de här husen jag har. Inte kvar på Gatka i alla fall. De verkar inte ha... Inte vad jag kan se. Nej, det måste... Stod han där i? Jag tyckte det var... Eller... Nej. Still då, sitter han där. King. Nej, var det? Nej, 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 jag skjuter en kille i Jorgo. Jaha. Det går inte att träffa sådana som är knockade. Jag förstår inte det där. Han blir säkert ressad nu bara för det. Han bara kröp iväg när han insåg att jag inte kunde. Nej, jag fick den. 400 meter. Inte nå 800 meter. Surt för den. Vad hände med min bil då? Eller hände? Vart parkerar jag den kanske jag ska säga då? Fan är det? Glömt bort vad jag ställde. Sköt han på dig? Nej. Ja, skitsamma, jag tar en ny. Men, sur. Kom igen, Asi. Behöver ammo fortfarande. 762. Nu kommer en bil och kör förbi mig. Det kan de väl göra. Ska se, ska se. Han förbi mig också. Här kör han förbi mig. Ska se om man kan. Ja, där åkte den. Jesus.
Tuckstocks behöver det. Inga. Har jag en bil, men det är du. Ja. Hus. Jag håller på att loka lite. Det är 762. Nu får jag med. Jaha. 75 styck. Ja, det ska ändå. Och 3 extra. Tack och bra. Ingen tax då behövde du. Fan, jag har 9 mil för. Ja, några 100 vad heter det? 762. Ja, vi ska låta. 75 på bordet. Ja, jag kommer in och plocka en strax. Låg det någonting mer där? Nej. Behöver du extended magavar? Nej, behöver jag icke. Härligt. Här har en sån där kompt. Bullet loops, ja, men det hade jag. Ja, nu. Jag har 4 first aids. 3, ja. Det var så. Ja, vi ska ha en britt. Vad jävla det är. Ska man tanka upp, man? Där, fan. Allt. Vill du ta över så att jag bandar sig in? Har vi någon cykling dit? Nej. Kusten. Jag vill åka igenom så mycket fiender som möjligt. Ja. Så tar du bara cirkelkanten. Nej. Skit. Jag slängde mitt 4x i alla fall. Jag satte på fjärdet. Nej. Kunde jag inte fått den där? Rolig runda. Mm. Kul sen.
Vad blir det här för cirkel? Eller hopp. Ja. Ska strax berätta. Ja. Core-kurva. Eller AFK. Oh, AFK är i Kamerski. Det som är bra där, tänker jag. Det är inga stora, det är en bit i Kamerski, det är en bit i Stallberg. Det skulle kunna hoppa någon, men AFK-arna kommer ju landa nära här. Om det finns några. Mm. Så då borde man ha ganska mycket tid på sig. Ja, Emma skriver att det är den sista hon kollar på, så hon vill ha en kycken. Ja, det lär ju inte hända med tanke på hur det har gått hittills. Jag ska göra en positiv tankegång här. Jag har ingen feeling, jag dödade typ 2 pers tror jag, totalt. Ja, nu vinner vi. Jävlar, full fokus. Ta bara vapen du är bekväm. Nej, det är det jag inte gör. Eftersom jag gör missions. Mm. Nu ska jag ha AFK-kill. Kan jag få den där jävla skal-runk-grejen? Ständiga jag gör med den, det är att låsa upp fler skal-missions. Nu ska vi se. Det är bara du och jag och en AFK-are. Nej, och där hoppar han. Så att, okay. Ska vi hoppa ner på Stallberg och döda han istället? Ja, det är lite action. Som det blir en besvikelse för en. Fan, det är... Det är flera. Är det? Eller vad fan, hoppar han till höger? Ja, de hoppar... Jag vet inte vart de hoppar. Hoppar ner i skog. Nej, fan, de är på... Ja, det är tre. Inne på området, så går det en runt bakom oss. Det är tre på Stalme. Det kommer folk från norr. Någon landar på mig, om det inte var du. Ja, det var jag. Jag har ingenting. Ting. Så det här siktet som jag... Han förstod. Ja. Autorunna ner dit vi tänkte landa från början då. Ja. Det är någon stugor och skit här nere. Var det dit han hoppade eller? Jag vet inte. Det var två som liksom gjorde en lov. Mm. Jag har ju sån här snake skin på min pistol. Ja. Det är tufft. Skar. Ja, jag hör med den. Vad skjuter han med för vapen? Tjock. Jag vill att hans... Att han kom hit så jag kan skjuta han i huvudet. Vad har du skaren, säger du? Den är skjuter. Ja. Eller så agerar han distraktion bara. Så kommer han från sidan som du snackar om. Du behöver en hjälm. Men autorun. Nej. Fortsätt autorun ner dit. Röden. Nej, skjut. Han pushar mig.
Nocket jävla svin. Där är han. Jag har inte ens en... Uppe i backen någonstans. Ja, jo. Kom in fjort. Ja, jag ser inte honom. Jag har också... Där ser jag. Nu ska vi se. Spring mer öppet än din lilla gris. Gud vad skönt. Ska ladda om. Försvann han? Där. Nu kommer han skapa. Final kill. Ja. Ja. Ja, jag vet att du är här uppe. Jesus, hur fan gick det där till? Såg du den där? Nej. Jag bläddrar ut. Där kommer jag. En lugn. En av dem pushar ovanför. En på mig nu. Jojo. Du... Han har han före snart. Han kan kolla leva. Nej. Men han fick lite smisk. Jag har sköt av två av dem, va? Två av dem, ja, så att de kan ju ångra sig och quitta i alla fall. Tog en weekly här. Kolla, fick man lite nytt skin till M24. Ja, den där räknas ju inte, så vi får förtjänt till. Ja, andra. Prova att hoppa bara. Som sagt, du skulle ha sett... Jag börjar ju tagga... Jag vet inte ens om jag taggar han. Nästa som kom ner vid dig. Han som skulle, han som smakade den första killen som tog dig, som jag sen tog. Mm. Och när jag sköt mot honom så kom den killen rakt ovanför mig. Sköt med en jävla pistol och träffat typ två eller tre gånger. Jag hade ju inte ens en hjälm. Så var jag nere på liksom absolut lägsta. Men jag lyckades sikta upp. Och så måste jag sköt ett skott. Jag fick han med huvudet så jag knockade honom. Det var fint. Det kan jag. Skönt bli... om det går in. Mm. Man får vara shroud i två minuter. Ja. Fast det var med två sekunder med. Ja, precis. Jag missade hans kompis först som jag borde ha fått innan. Men som sagt, de torskade två av sig innan. Så. Ja, vad blir för hopp då? Kärk. Det blir... Ja, vi toppar kärken. Jo, första gjorde vi det tror jag. Eller andra. Ja, just vi tog någon motorcykel snabbt. Ja, vi tog till Milta. Vilket var helt rätt, men sen så... Fick vi smäge. Det kändes nästan som en sån här runda när vi började spela. Mm-hmm. Så ja, det är någon där som dog. Ja, ska man hoppa också. Är den bilar här?
Ska vi se. Jävligt dåligt med bilar. Där motorcykel. Åka och hämta den så kan vi åka till kärke sen. Ja. Oh, kurva. Cirka. Jag ska bara ta den här bössan. Sen så. Ja. Här brukar man gå bra. Nej. Kom igen, front, back. Kolla, en mini till mitt 8x. Nej, cheatarna är inne. Vad är de här som... Vilka yes, var det? Kineserna eller koreanerna. Kan man inte reporta dem innan? Ja, jag tänkte det också. Jag vet inte om man kan... Alltså, de är ju ganska enkla att banna. Det är ju bara att banna dem på nickname. Ja, SLR. Vill du ha min ja. SLR? Ja, SKS. Du kan ju byta SLR när jag är bättre. Om du vill SKS. Ja, jag kör min. Det är skitsam. Jag släpper ett 8x här. Om du ska. Ja, där kan jag ta. Jag är säker. Eller hur är det? Ligger på botten här på. Pass. Jag har bara fått 9 personer när jag fick den skin. Men hur är det? Den räknar bara när man har just det skinnet equippat också, eller? Det vet jag inte hur. För det, den börjar ju på 0 när jag fick skin. Mm.
Visserligen, det ska läs. Liggen ska S, jag har inga ammo knappt. Det är 17 här inne. Jag tar SKS. Ligger här ute på bron, ligger hur mycket som helst. Gör det det? Ja, 762 ja. Mm. Japp, japp. Vad kör du nu? SKS och AK. Ja. Men jag hade väl gärna haft en... Jag vet inte. Jag vill ju försöka skjuta av någon med en skar, men det är skitsamma. Jag kör den sen. Jag kör AFK. Med tre X eller en håll eller någonting till. Red dot kan du få mig. Jag har fyra gånger på den alltså. Du kan få ett half grip till den också. Kan du spraya. Men la fyra gånger sen. Nej, jag kör 6-6. Här får du... Där. Har du loot det här? Mm. Ja. Ta de här husen här. Ja. Det är intressant att veta vad det är för typ av människor som använder shit liksom. Det måste ju vara riktigt trasigt för dig. Jag läste någon artikel om det förut. Eller artikel, kanske med någon blogginlägg av någon. Han menar på att ja, i vissa delar av Asien. Jag vet inte om det var främst, eller kanske var speciellt Kina. Så... Ja, då... Typ uppmanas de till liksom... Och det är helt okej, okay. Man kan ta alla fördelar man kan. Mm. Man kan liksom få dem, eller ta dem ska man utnyttja. Det anses liksom inte fult, det var bara helt normalt. Ja, jo, det låter ju som någonting man kan göra. Och det är deras... Det hade väl också att göra med det här med att de... Alltså, de, om någon uppfinner någonting eller gör någon grej så kommer det en kinesisk kopia liksom för en tiondel av priset efter några dagar eller en vecka. Det hade också med det att göra att de... Det är, så, det är helt okej att göra det. Det är inget konstigt om jag förstod det. Blir inte spelet jävligt tråkigt om man... Jo, det tycker man ju. Jag vet inte om de tror att de spelar mot andra cheaters och att de då cheatar bättre än alla andra. Ingen aning. Känns det. Ja, efter det. Men jag menar, när de går in på europeiska servrar så... Då känns det lite som att de vill cheata. Ja.
Akta trädet. Vilket träd. Jag får se om det kommer ner. Oh. Ja, vi ska röra ner. Generellt som är... Akta trädet. Vilket träd. Vart är vi? Nej. Vad är det? Jag ramlar av. Det är en motorcykel. Ja, nu brinner två skott. Nu var det ju fantastiska avslutning. Det räcker att det försvinner en sten så är det också. Ja, här kommer den. Skjuter de mot oss eller skjuter du mot dem? Jag skjuter mot dem. Okej, ja. Nu borde stanna. Jag håller på att dö. Jag måste inte se ingen. Soppan håller på att ta slut. Ska vi byta så? Nu har jag kommit ner här. Direkt att jag sa fuck you. Vi har... Vi är strax i cirkeln. Jag drar en spruta medan vi sitter på. Jag kör. Kom igen då. In med sprutan. Slå upp soppa. Är kurvan innanför? Nej, den är inte. Nej, då får jag. Kan ju komma folk från höger. Ja. Så ljudet är ju trasigt. Ja, där låg du. Hemligt. Jag tror att det lär åka in en hel del folk. Men... Ja. Nu ska vi gå runt, Carl. Asså. Vad fegt, kan man inte bara springa? Inte fan vet jag var man ska gå. Jag springer efter dig, lead away. Som sagt, buggljud. Och så har du, om vi säger, lite fel vinkel. Så får jag typ dina ljud. Fast du framför mig så får jag dem liksom höger om mig. Mm. Ja, det hör ju inte skillnaden som gör. Det kanske, och så kan det låta som att, inte bara att det låter som att... Jesus, igen. Att det låter som att du är höger om mig. Det låter... Det låter ju högre också, så att man verkligen tror att... Okej.
Är det olotat? Det är lyckligt. Ja, lota är det bästa. Jag lägger 3x. Ja, ge mig för helvete. Alltså, vad har du för hjälm nu? Det ser ut som en etta. En tvåa. Okej. En sån. Förvirrande. En sist igen. Vad ska vi göra nu? Vänta på sig, Erik. Nej. Kommer en plan rakt mot oss nu. Ish. Man har inte släppt den så. Är den riktig då? Ja, det är den. Den är livsfarlig. Ja. Men folk framför mig. Stenen som är pinga. Jag taggar nu. Förbann. Samma sak. Nej, nu får vi lägga ner. Vad i helvete? Åh, gud. De såg oss inte. De satte... De var tre. Vi ska se när han ser mig. Han bara tittar dit. Det är ju ren tur. Han bara skannar av. Och så till slut ser han mig. Så backar han in bakom stenen. Jag fick 7 hitpoints. Inga, tycker jag. Men jag fick ett headshot med umpen när vi körde motryck. 6-6 damage. Oj. Så det var nog därför han vek av det två. Ja, det måste jag ha. Usch, fy fan. AR. Destroy vests, use syringes. Title of what? Nästan 94, men ändå man får då en jävla BP boost. Vad hade du level så? 93, men snart 94. Så nu har jag fått den där M24 skin när jag lade skinn. Och det vill jag. Det var lite kul. Sen får vi se om man lyckas komma upp i 100. Då kan man få mig någon AVM battlestat. Kan vara lite kul. Så får jag nästa. Witness me. Ja. Ja. Usch. Inte våran dag. Nej, första solot gick bra, sen var det riktigt ut. Last match damage 50. Some var man på survival då. Adventures, sniper och konservativ. När de sköt och du sköt, det syns inte i historiken på survival. Inte för mig. Undrar om det syns för dig för om du, eftersom det var du som sköt. Combat engaged och som sköt mig i huvudet med ett skott.
Ja, men jag menar när vi åkte motorcykeln och du headshotade någon från motorcykeln. Ja, ska vi se. Det räknas inte som combat för mig. Jo, här. Combat engagement started 66, sen så ended på en gång. Okej. 12 av 28. Better luck next time. Ja, här då. Sur. Kan man lugnt säga. Det kan man lugnt säga.